Jag heter Susanna och det är Johan och Piotr här som programmerat. Vi har gjort en webbapplikation som heter Speak to Me och den gör att ni i publiken kan påverka mig som talare. Och jag kan då anpassa min presentation ut efter era önskemål. Och det gör man här i vår freemium-version så att ni kan dra i de här slidersna för att bestämma om ni tycker att jag pratar för snabbt eller för sakta eller om det är för svårt eller om det är kanske lite för enkelt. Och vi har även ett kommentatorsflöde där ni då kan ställa in frågor och rösta på varandras frågor. Och i premiumversionen så kan man få kontaktinformation till varandra. Så man kan ladda upp sin information till talaren och talaren kan ge ut sina detaljer. Och man kan även få egen design och avancerade funktioner som tidslinje och liknande funktioner. Och det här är, vi vill hjälpa er då med vår feedback-app, FAT. Och hoppas att vi kan göra det till hjälp bättre talare. Tack så mycket. Tack!